lite på mattan för att kan någon trampa på det. Snart, tack. Ja. Jag hittade någonstans att sitta. Oj, vad är det för något? Avstämning! Incheckning! Vi ska se om alla har kommit. Okej, alltså vänta, vi ska bara, de ska bara vänta lite. Ja, hur många har vi? Alltså, de brukar inte, vi ska bara vänta lite. Ja, hur många är det som? Alltså jag ska också, alltså okej, ska jag? Okej. Välkomna! Kom igen, jag vet inte vad jag ska säga. Jaha, tadam! Tack så mycket, tack så mycket, tack så mycket. Kom igen nu. Okej, den här. 2, okej. 1, 2, räkna. 1, 2. Abracadabra! 3. Tack så mycket, tack så mycket. Tack så mycket. Trolleri, trollera. Jag har alltid tyckt om att... Oj. Välkomna! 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 Kära människogäster, äntligen är ni här. Vi har längtat så efter er. Ja. Nu ska vi först berätta för er vad nödutgångarna är. Titta noga nu. Där är en! Och där är vi en! Bra! Idag ska ni få vara med om något stort. Och någonting jättestort! Jättestort! Idag ska trädet skänka sin magiska frukt till alla skogens väsen. Yippie! Oj. Ja, så. Skogens väsen måste äta av frukten för att fylla på sin magiska kraft. Och detta sker endast en gång vart 100:e år. Endast en enda gång. Och nu är den stunden kommen. Och ni ska få vara med om denna ceremoni. Ni ska få vara med. Alla ska få vara med. Eller ja, nästan alla. Jag ska. Ja. Ni kommer att få träffa Bäckahästen. Bäckahästen. Älvfolket. Och älvdrottningen. Och vättarna. De Underjordiska. Och jag är överknyttet. Och det här är mina knytt. Tack så mycket. Tack. Ja, förlåt. Vi måste skynda oss. De kommer ju snart. Ceremonin. Snart kommer de. Nu kommer de snart. Vad spännande det ska bli, min vän. Ja, vi klarar oss bra här så länge på egen hand. Det har vi alltid gjort, kompis. Vilken fest det ska bli. Bäckahästen ska komma och älvdrottningen. Wow, som hon dansar. Så kommer det komma en massa vättar och... Oj, så ska det vara...
Jag är den gamla väktaren. En gång i tiden var det mitt uppdrag att skydda trädet ifrån allt ont. Men jag togs bort. Och så också min stav. Väsen blev omättliga och giriga. Nu är rötterna så långt ner att avgrunden börjar öppnas. Om ceremonin inte stoppas så... Otäcka lilla knyttevarelse, hitta staven, få tag på din inre kraft. Du måste bli en väktare. Vakna! Hallå! Hallå! Var det en dröm? Det var en dröm, jag tänkte, för det var någon, hon sa, eller han sa, eller den sa att rötterna var på väg ner i avgrunden och att frukten nästan var slut. Ja. Vänta. 1, 2, 3, 4. Oj. Och jag skulle bli den nya väktaren. Men det kan ju inte stämma, det kan bara inte vara sant. Skulle det vara något fel på dig, min vän? Du har alltid varit... Wow. Den sa någonting om en stav. Men det kan inte... Det här är ju bara för mycket, alltså. Åh nej, det är fruktansvärt. Åh nej, min stackare. Då är det alltså sant. Jag måste stoppa ceremonin. De får inte ta med frukt. Vad ska jag säga till dem? De kommer aldrig lyssna på mig. De lyssnar aldrig på vad jag säger. Jag får alltid stå utanför och de står och skrattar. Ta tag i det här nu. Ta tag i det. Okej. De kommer tillbaka. Jag går fram och så kan jag säga... Jag kan säga så här. Ursäkta. Trädet är visst sjukt och behöver vila. Nej, det är inte bra. Jag måste vara mer bestämd. Mer kraft. Så här. Stopp. Festen är tyvärr inställd. Ni får gå tillbaka hem och komma hit igen imorgon. Nej, det är inte heller bra. Jag måste... Så här. Stopp! Ett steg till så smäller det. Då ska ni få... Väckarhästen kommer! Nu kommer väckarhästen. Väckarhästen kommer. Men försvinn! Stick!
nej. Väktarna! Det är väktarna som kommer. Bra jobbat! Väktarna! Nu kommer älvorna! Älgfolket! Älvdrottningen!
Jag drömde att... Bryr om honom, han heter... Ja, men, jag måste ju få se. Jag måste se. Den berättade att om vi tar frukt så kommer han rätt. Va? Min mössa. Vänta, släpp mig. Släpp, jag måste... Au. Ta ditt skräp och försvinn. Fortsätt. Väktarstaven? Varför tar ni den? Det är bara en riktig väktare som kan få staven att lysa. Titta! Aha! Tja! Just det! Tja! Nej! Jo! Nu är det jag som vaktar det här trädet. Trädet är sjukt och måste vila. Frukten är nästan slut. Vad är det för dumheter? Frukten kan inte ta slut. Jo, den kan ta slut. Och då kommer något väldigt fruktansvärt att hända. Frukten har aldrig tagit slut. Jo, men den kan ta slut. Jag har ju tittat ner. Jag har sett ner. Det kommer komma rötter som... och öppnar upp avgrunden och... folk kommer trilla ner. Jag flyttar på dig! Väsnen måste ha sin magiska frukt. Fattar ni inte? De kommer äta ihjäl trädet. Så därför... bort! Nej! Men gå inte! Stanna kvar! Stanna kvar! Vi måste fortsätta med ceremonin! Nej, stopp! Va? Aha! Just det! Okej. Dansa! Nej! Titta hon dansar! Jag vill inte dansa! Nej, släpp mig! Dansa mera! Nej! Sluta! Vad skrattar ni åt? Ni ska också dansa! Hopp! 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 Och fram! Och tillbaks! Och händerna! Snurra runt! Och rumpan! Nej! Nej! Titta! Nej! Mamma! Låt bli! Den slocknar. Vad håller du på med? Va? Ja. Först stoppar du ceremonin och så skrämmer du iväg alla väsen och sen tvingar du oss att dansa! Dansa! Jag tänkte det kunde vara... Ja, om du har väktarstaven så gör något vettigt med den istället! Något vettigt! Just det, vettigt! Vettigt? Ja, du påstår att frukten håller på att ta slut. Ja, men den berättar... Ja, men trolla fram lite mer frukt då, om du kan! Om du kan! Ja. Vänta. Du ser då. Ja. Kom igen nu. Lys då. Lys igen. Vad du kan. Ja, vänta. Nej. Nu har jag spikat fast mig själv. Vi väntar! Ja, men vänta! Vilken stress. Jag måste få tänka i lugn och ro. Jag kan inte... Okej, så här. Abrakadabra! Kom igen, lys då! Ingenting. Ja, men Ingenting alls! vänta! Väder!
Men... Vänta! Ja. Kom igen, lys nu då. En gång till. Ja! Abra... Nej. Vi tar den här. Hokus! Pokus! Filikokos! Men kom igen, lys då! Lys! Kraft! Kraft! Jo, jag kan. Det är bara dumheter alltihop. Lys! Vi måste fortsätta med ceremonin. Nej. Vi måste hitta västen. Nej men vänta. Vi måste hämta dem. Jag skrattar mig ut. Dansa ju. Va? Ni skakar ju på rumpan. Ni dynar ju. Slockna mitt i allt. Jäkla skitstav. Ja, jag fick i alla fall bort dem. Det var det som var huvudsaken. Jag ser du kompis, jag ska alltid skydda dig. Vem som än kommer så är jag på hugget. Jag är på hugget. Just det. Staven. Just det. Just det. Aha! Vänta! Ni skulle gå hem, ni skulle gå bort här. Nej, min stav! Jag har ju fastnat mitt i. Men kan vi inte snacka om det här? Det kan väl inte ta. Släpp loss mig! Släpp loss! Ta bort de där ringarna då. Gå bort från trädet. Du tar ingen frukt. Gå bort från trädet. Gå bort från trädet. Stopp! Tack så mycket. Vänta. Nu slocknar den igen. Ja. Tack för hjälpen, staven. Så ni, vilken fight. Vilken fight, kompis. Mitt fotarbete, jag bara hoppar runt. Slappna av. Ducka. Vänster, höger, uppercut. Jag måste ju... Det är jävligt.
Okej. Staven? Ja, men jag skulle ju vakta. Jag tar staven sen. Jag måste ju dansa. Alltså vilket tillfälle. Staven kan vänta. Wow. Ja, vad är det man säger? Får jag lov? Titta här då. Oj. Ja, vad ska jag hålla med? Ska jag... Nej, vänta. Ceremonin då? Ah!
De kommer sugas ner i avgrunden. Håll tillbaka dem så länge. Okej, jag ska... Det är alldeles för varmt. Det är alldeles för varmt. Staven slocknar. Det går inte. Stoppa dem. Håll tillbaka dem. De kommer dö allihopa. Stoppa dem. Håll fast dem. Stoppa. Vi måste... Tack så mycket. Vilken kaos. Jag måste ju få tänka i lugn och ro. Jag vet inte vad jag ska ta mig till. Kraften vill inte räcka längre. Och staven vill inte lysa när jag behöver den som allra mest. Vänta, det står någonting här på staven. Endast med hjälp av 100 väsens kraft och mod kan undergången stoppas. 100 väsens kraft och mod. Ja men okej. Det är jag. Bäckahästen, stor och stark. Eldrottningen såklart. 3. 100. Okej. 4, 5, 6, 7, 8. Nej, vi måste vara fler. Vi är alldeles för få, det kommer inte gå. Vi kommer inte kunna stoppa undergången om vi inte är... 9. Men det räcker ju inte, vi måste... 10. Ni kan ju vara med. Ni är ju också väsen. Människoväsen. 100 människoväsens kraft och mod. Just det, okej. Ni ska ge mig kraft och mod. Okej, vad ska vi göra? Vi kan göra så här. Ni står på huvudet och så sitter jag... Nej, det var inte bra. Så här, ni gör en bakåtkolbyta, ställer er på händerna. Nej, det är för mycket. Vi gör så här. Knyt händerna allihopa. Knyt händerna och tänk kraft och mod och skicka det till mig. Okej? Gör det på 3. Knyt. Det är bråttom här, annars kommer undergången komma. Ja, men vi väntar med det. Knyt händerna och skicka kraft och mod till mig. Okej? 1, 2, 3. Jag kände det. Men, en gång till. Vi måste ha mer kraft och mod. Skynda er. Knyt händerna. Tänk kraft och mod och skicka det till mig. 1, 2, 3. Fortsätt skicka kraften. Wow, jag känner kraften. Fortsätt skicka. Ännu mer. Ja. Det gick! Vänta. Trädet är alldeles förstört. Åh nej. Min stackars vän. Vad har de gjort med dig? Kompis. De har förstört dig. Åh nej. Stackare. Titta. Ni också. Titta.
Äntligen har du förstått att du är en riktig väktare. Du har lyckats med uppdraget. Jaha, tack så mycket. Det var inget jag... Härmed utnämner jag dig till väktare. Men... Ja, tack så mycket, tack så jättemycket. Men vänta, borde inte alla bli... Jag sa, härmed utnämner jag dig till väktare. Det är du som har utfört uppdraget. Nej, stopp! Alla hjälpte ju till. Då borde alla bli väktare. Utan dem hade jag aldrig klarat det. Du kanske har rätt. Just det! Du kanske har rätt. Härmed utnämner jag dig och alla människoväsen till de nya väktarna. Chippy! Vi ses om 100 år igen. Tack så mycket. Vänta. Ni blir ju också väktare. Då ska ni också ha ett väktarbevis. Fram med väktarbevisen! Just det. Klart ni ska ha ett väktarbevis. Wow. Vilka hjältar. Men det väktarbevis. Vill ni veta en hemlighet? Ta hand om era väktarbevis nu.